Det är så här du gör för att ta OS-guld. Eller kanske måste du kunna göra så här för att ta guld. Eller jag vet inte. Detta är i alla fall britten Adam Peaty, nybliven guldmedaljör och världsrekordhållare på 100 meter bröstsim i OS, som visar hur det går till.